车帮子。哦，要得要得，走走走，哎，还单捏的。你要过门？看那 exact。看那你做什么？啊？打法。啊！你给这个。Snake. No. Nu är ett kött grann av honom. Ja, jag också. Ja, jag har lite här. Jag har lite. Ja, men jag har lite. Jag kan inte droppa något. Där nu är jag. Jag går resten igen. Igen nu. Ja. Dog hela skott. Vänta, är det otroligt? Vi kan säga att det är vi mot 11 pers. Eller det är vi mot 12 personer, det kommer komma till Nadino. Jag vet inte om man kan se just nu. Kanon går på att ta mig. Det kommer. Nice. Alltså så här så jag flyger iväg. Oj! Oh, jag flyger iväg. Jag laggar bajs. Jag laggar också. Inte någonting. Jag gör det, men jag har 40 ping, men sen när jag höjer min bitrate så får jag 200 ping. 300 ping. Jag har 400 ping. När jag höjer min bitrate. Och kom igen nu, vi vinner här. Ja, det gör vi. Vi mot 11 pers. Jo, Jakob. Det var bra när vi startade min stream. Det är automatiskt. Det är nog, det är nog. Det är nog, det är nog. Ja. Vi streamar, det är helt automatiskt. Vi drar till zonen, va? Han sitter i börschappa. Han sitter i börschappa. Dino, får jag vara med nästa game? Kanske. Som helst. Och vi var 15 pers. Vi har typ hela, eller nästan hela, hela mappen. Ja. Vi gick många ställen. Vänta, jag ska sänka min bild till en stream eller? Vilmer? Ja. Vilmer? Hallå, Rabbi, så är det inte jag också. Vilmer. Hallå. Ja. Där fixar vi grejer. Har du någon shot gun mot mig? Minisar. Nej, jag droppade jag ganska mycket, så jag bara två. Han har shotgun. Ja, du tar min eller? En börschaufför. En börschaufför. I got WD. Kan du byta kod då? Okej då. Jag ska jag fortsätta till cirkeln eller? Eller ska jag vänta på dig? Ja, du kan fortsätta. By the way, Istanbul, välkommen till streamen, legend. Glöm inte att likea och prenumerera på den nya. Några, vi börjar 69. Hoppas alla mår bra. Hoppas alla mår bra idag. Några, legender alla ni. 69? Ja, 69 är vi börjat. Vad är koordinat? Vi är fort där. Där är borta. Lite över kullen där borta. Kom så snabbt. Men 69 här borta.
inte du där borta? Jo, men jag tar fel. Det är några här som jag har utifrån kullen vid. Du menar 269? Ja, 269. West är folk. Är det? Norr. Jag äter ju lite mot i medan, eller i medan. Vad är is? South. Medan. South, okej. Okay. Norr, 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 någon har tagit kräm på jag. Nej, norr. Hörrni, är det här bygget vid de minisarna? Vi kan bara ta de här minisarna. Var ligger norr och west? Mm. Alltså ingen av dem, alltså, vi har dödat dem alla. En båt har jag bakom oss. Exakt bakom oss, båt. Är det en båt bakom er? Ja. Död, död, död. Ja, den, ja, den är här. Träffan. Det är en person, det är en person. Jag tror jag vet hur man har. Tack så mycket. Tack så mycket igen, tack så igen. Ja, snyggt. Det där har han sent tre gånger, tror jag. Vad heter han? Men jag är inte vi. Han hette... Men jag är inte vi här. Men det är sådana... Så dåligt var det inte jag. Men kolla vad jag är, kolla vad jag är. Me, target on me. Men kolla vad jag är. Ammo, eller? Ja, du har köttat ammo. Inte bara fyra. Jag bara fem. Oh god, Borte? Borte på ditt fint. Kan jag vara med? Kan jag få vara med i din lobby, please? Alla, några åker bil. Kanske. Bil? Bil? Mitt i bil. Okej, okay. Åker bil, hörni. Bra, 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 bra. Förlåt, nu åkte vi från din och fan. Men Rabbi, du är ganska bil, bra. Nej, men vänta på mig! Jag kommer inte på det. Förlåt. Gås upp. Får jag vara med? Alltså alla skriver, får jag vara med? Kan jag vara med? Får jag vara med? Snälla, please. Kanske. Papi. Tagga. Glöm inte att like och prenumerera och så på min till sockan så att du missar några andra livestreams. Ja, det är dock. Jag skjuter, jag kan snipa dem. Jag kan snipa dem. Det är fire. Woho! Så jag taggar 105. Va? Japp. 105 igen! Jag ser inte vi kan se något på dem, eller? Ni går på push, ni. Push. Varför lever Rabi? Vad händer med Rabi? Han spelar kanske. Han kanske kraschar. Jaha. Jag behöver ara honom. Vilka är jag vinster för honom? Ah, jag har inget. Jag tar honom. Här. Det kraschade, okej, ja. Snyggt. Ja, det är Rabbis spelkrasch. Jag får den där kraschade för Rabbi. Han skriver i min chatt. Jag kommer. Han kommer in. Oh, no. Det är vi mot två. Wow.
Wow. Jag har 2 minuter till dig. Ja. Det här då? Ni vart är de andra? Edin, jag har 2 minuter till dig bakom dig. Ja, har minis. Ja, det är bra, bra. Hur många kissar ni, Joni? Jag har 2. Jag har 1. Jag har sålt klass några. Vill ni hitta många grabb? Orka babi. Orka babi. Och där, de sitter och campar. En kille som campar vid det. Det är 2 som lever. Jaha. Again, vilket jag ser fort. Ska vi ta så bra i dubbet? Nej, jag ska ta det. Jag tar det. Jag är bort med det. Åh! Åh, vad var det bara? Åh, tack, nu åkte vi. Var det du som kastade? Alla som är inne. Streaming, glöm inte att likea och prenumerera. Hallå, Isak, ja, precis, Isak. Vi är med, var det du som kastade en bandage på mig? Ja, ja. Jag är inte med någon fin händer, jag bara. Det var ju så hot. Vart är de små ungarna? De kämpar säkert. Hej, jag hör dem, zipline, zipline. Bra för oss. All right. Igen. Hey, jag tar honom. Det är lugnt, Wille, men jag tar honom. Oh shit. Är det vänta igen? Haggad. Subs, ja, jag vet. Vi vann. Nu ska vi köra ett slut för Rabbi kanske den. I got the Bobby. Nu ska vi köra någon till eller? Ja, vi ska köra fler till. Bra. Skriv en etta i chatten, vilka som är inne på min stream och kollar. Skriv en etta, vilka som tittar. Min stream laggar, Men ni ska ju köra en till kastan, eller? Ja. Hallå. Okej, det är bara ni som tittar, okej? Vet ni vad talang är för något? Vad sa du? Vet ni vad talang är för något? Talang. Ja. Ja, när man gör sin talang. Det kommer så nu. Får jag vara med? Kanske, jag vet inte, det går så. Nu kommer... Så, Kevin, välkommen till Kevin-läggen nu. När jag kommer tillbaka ska vi ha 200, 300, 400, 5 subs. Kom tillbaka. Kommer alldeles strax tillbaka. Mamma, jag får vatten. Vilmer? Ja, hallå? Många vill spela med dig i min chatt. Vad sa du? Jag vet inte vad jag sa till min chatt. Alla skriver med Vilmer. Alla vill mig, vet hur många som alla säger. Eller de kommer till... Är din chatt? Ja, de säger... fast vi var med, vi beställer mot filmer. Vad heter du? Men du får kolla min chatt. Nej, men vad heter du på Fortnite? Eller jag säger YouTube. Nej, jag andar dig. IT-fux.
hit. Kan du skriva i din och chat så jag kan bara gå in. Jag skriver chat. Den är det. Där, den Isak Gaming. Vad sa du? Isak Gaming, är det du? Nej. Är du John Kevin den noob? Nej. Vem är du då? Jag vet inte, vad heter du igen? IT-Vux. Det står i chatten. Den är det. Det står ingenting. Jag skriver på Dinos kanal. Skriver på Dinos kanal. Jag kan inte skriva med mig, det är så att... Jag kan inte skriva med mig. Det är så att jag kan skriva med mig. Men vad sa du? Sa du något med Isa? Show boys! Isa Kim. Ja, det gör, det gör, det gör. Rabbi är online eller? Ja, han är. Rabbi i on oss. Mamma kan jag Rabbi gick, vänta. Rabbi gick med några andra. Jag har spelat crit med fyra andra. Rabbi! Jag ska göra en Rabbi. Vänta. Invite oss! Exakt samma sak. Ni får joina. Det är public då. Ni invita, invita! Ni kan ju, ni måste joina. Jag ska göra en Rabbi. Men Wilmer? Ja. Om du kan göra en kan du skicka mig till mig då? Ja, visst. Det låter enkelt att köra då. Hallå, Ara. Ara. Hallå, Dino. Ara. Hallå, Ara. Ara. Hallå, Ara. Ara, jag har 400 subs. Har du? Ja. Nice. Men det ska bara invite. Ara, ge mig tillbaka lite. Varför? För att jag ska göra så. Nej, då får du tillbaka mig. Jag ska invite några. Invite, jag lägger på stream. Har jag lagt sig på 7 timmar nyss? Ja, är du, har du på streamen nu? Ja, det stängdes av. Det stängdes automatiskt och sen jag ska bara göra en rabbi på att säga varför jag inte oss för. Harry, jag gjorde en rabbi, han är 7 inne, alla kan göra han. Jag har inte ens som fem. Nej, men ni får göra mig. Jag har ju någon då, så vi kan jag ju dig. Ja, Dino! Kan vi inte köra på... Vi ska inte köra... lite Zone Wars, vi. Nej, jag tycker inte köra Zone Wars. Nej, inte så... Vi är inte Zone Wars, Dino, det... Jag ska göra en Arabi.
Alltså, vad ska jag kasta den bilen? Jag var med i lobbyn, Dino. Nej, det är jag, det är jag, det är jag och Kevin och Wilmer som ska vara med. Dino, låt mig vara med. Det går tyvärr inte. Yes, it's good. Or. Nej. Dino? Ska du joina Rabi? Ska du joina Rabi? Ja. Det går inte joina. Ska jag joina och sen bjuda in dig? Vänta. Dino, Dino! Jag kan joina och bjuda in dig om du vill. Jag joinar när du bjuder in dig. Dino! Ja, invita mig också, Dino. Varför ska jag invita? Ni kan invita. Ni kan joina bara. Ja, men jag kan inte joina, det är någon glitch. Men för mig är det också glitch, kanske. Nej, Dino! Ja. Ja, nu ska vi köra kasten med det. Men kan du sluta den där Love TV-IT? Kan du sluta eller? Där. Jag är bort det. Hela. Dino! Skicka inte Dino! Skicka alla utan Dino! Jag går in i podd-chatten. Jävlar vad de skrik. Kan de skriva A-Rape Deluxe? Eller kan de skriva ett i chatten för de A-Rapar? Jag kommer inte med, what the fuck? Vem som skriker kylla lite jag kommer inte med. Men vem som gråser? Jag kommer mjuta några år. Alla kommer ändå bara skrika, de är 09. Jag ska mjuta alla utan Rabi. Vad ska ni mjuta alla utan Rabi och Dino? Nej då Benjamin. Jag ska mjuta alla nu. Ja alla förutom. Nej, Rabi kan inte kika alla. Nu är det en gång. Jag vill lyfta, jag kan inte komma in. Hallå. Hör du mig, Liam? Ingen vet det här, Liam. Och varför jungar du? Varför jungar du? Jag bär det lite svårt att kika, va? Rabi, hallå, Liam, alla som kommer på alldeles. Hörni, Rabi, kika alla. Kicka inte mig! Jag vill kicka alla sen! Kicka mig! Jag vill kicka in mig! Rabi, du är kreativ och kicka alla som är min mest! Jag joinar mig sen igen! Ja, joinar han sen!
Inte in i ringen. Snälla kicka inte mig, snälla kicka inte mig. Vi kommer kicka dig och du ska joina. Ja, vi kommer kicka alla. Och så... Ja, Star. Joina igen. Bro. Deep creative, sådär. Du har inte kickat mig. Nej, jag vet, du ska vara kvar. Erik Diag. Han kickar jag. Creative. Varför kickar du mig för? Jag kickar alla. Förutom en dag. Och sen så blev det Dino men kickade. Och sen så kan få alla joina igen. Joina igen bara, okej? Okay? Nu får ni joina igen. Jag är mod. Jaha. Inva mig bara. Ja, men du får joina bara. Tjena Rabi. Hej, vem är det här? Rabi. Rabi heter han. Nej, jag heter faktiskt Rabi. Varför kickar ni mig? Det var jag som kickade. Turbo Jakob ska inte vara med. Kicka inte mig. Oj. Okay. Kicka mig då. Rabi. Rabi, det är inte Rabi. Ska du köra kreativ? Ja. Nej. Kan du riva? Kan någon kicka mig? Jag kan inte kicka. Ja. Kanske bok, kicka. Kicka inte mig. Dino. Ska man vara med eller? Nej, man får inte vara med. Kommer du ihåg att det var en banan som vann combo en gång? Ska gå in i din värld? Ska alla liva? Rabi, ska gå in i din värld? Okej. Tjena Rabi. Hej. Varför kickade du mig? Rabi, kan du inte kicka alla? Och sen sätter du på private. Ja, men kicka inte mig, kicka inte mig. Kicka inte i till Dino och GVD giraffen. Nej, men alla får vara med, alla får vara med. Men jag kan inte... Det kommer bli kaos. Ja. Men då får vi bli lite. Vi kickar den som blåser. Men sen, Rabi, när vi ska köra customs, då ska jag väl vara i din lobby. Ja. Jag med, visst, jag med. Alla i GVD ska vara med i din lobby. Nej, Benja ska inte vara med. Benja ska visst vara med. Nej. Nej, han skulle inte vara med. Jaha. Det är du varför jag, Dino och Vänta, jag hör inte. Kan någon höja micken? Ska vi köra 1v1? Ja. Nej, jag får inte ljudet. Rabi. Ja. Rabi. Ingen healing. Rabi får jag fighta med dig? Drion ska jag fighta med, tror jag. Ja, men efter det får jag. Jag ska muta alla för de Dino. Men får jag 1v1 med dig? Rabi. Drion, kom hit. Rabi. Ja. Rabi. Varför heter jag då? Ja, vad säger ni? Men jag du kan inte vara med och så. Ja, det är bara jag varför Dino och Rabi ska vara med. Sorry, jag. Varför får inte jag vara med? Men jag vill inte vara med. Hallå, bygg inte! Den som bygger blir kickad. Ja, vi börjar om den här. Okay. Ja, men... Rabi. Okay, när ni har 1v1 får jag 1v1 med dig. Ja. Rabi, varför? Rabi, du är Sveriges bästa youtuber. Ja, tack. Men varför dricker någon hela tiden? Inte jag då. Ja, kom nu. Och så är det du också. Jag är fisken. Det är inte så många. Vad gör du? Fett nice. Du döda mig, Rabi. Varför dör du mig, Rabi? Förlåt. Jag trodde inte det var det. Är det bara för mig?
Bygg inte! Bygg inte! Skjut inte! Skjut inte! Den som skjuter kickar vi! Nej, jag ska inte säga ja! Jag har gått i fara. Rabbi! Mm. Kan du kolla min bild? Ja. Rabbi, är du? Jag är elf. Kan du komma upp till elfen? Walter, är du bättre än Rabbi? Jag är sämst på Martin. Rabbi, kan du komma till mig? Jag är elfen. Ja, för det laggar så mycket. Men Rabbi... Kurva! Men min mus är konstig! Hallå? Jag blev utkickad. Du verkar. Ja, jag blev också det. Av dig. Kika mig. Hallå, ni? Hallå? Dino? Hallå. Jag kan inte bli rädd, Dino. Borta. Det är Dino sällan i efterkliva. Kan jag vara med? Jag skriker inte. Jag ska köra med Rabbi nu. Ja, Dino, kan du, kan du invita mig? Men Rabbi har ju Trine i sin lobby. Jag tror vi ska köra custom games. Ja, Dino, fråga om jag får vara med, om de lämnar. De är full pott. Det
Dino, skulle vi inte köra creative eller? Ja, okej, okay, Dino, ska jag går in på din stream. Jag gör det. Dino, kör om kosten eller? Är Kevster eller? Nej, det är inte Kevster. Aldrig Kevster. Nej, jag tänkte på det. Dino. Ska jag göra rabbi här då? Dino. Vänta, så ska jag inte joina han. Det är en bugg. Varför har du då Vilmer till Vilmer? Hallå? Hej. Tjena. Ska vi köra till Mumble? Vi kör det här det är 14 minuter kreativ. Ja, 14 minuter kreativ, sen kör vi kodor. Ja, men inga minuter med bråk, lämnar du. Men inga får oss att börja skrika in i mig. Nej. Jag har ont i huvudet. Ja, om någon skriker... Jag skiter åt öronen och i huvudet. Ja, om någon skriker in i mig då vi kickar. Rabbi. Ja. Om någon skriker, Micke kommer att kicka dig då. Jag vill avslöja, för en kiss med Kevster var inne på min gym. En Kevster? Nej, det var inte riktigt, ja. Ja, det var fake. Det var fake. Men honet var vi inne på din live? Ja. Då, min? Ja. Ja. Har de inne på live flera gånger? Nej. Men han var ju på det. Men när jag kollade på honets stream, du var inne i hans... Ja, jag var mod. Kan du stänga av privat? Det är inte jag som är privat. Har du en 5x, Dino? Ja, han har. Jag fick, jag ska så här, tipsa en dator till One, så jag har gjort en family till han också. Han börjar följa in på Instagram också. Vilka kör du på datorn? Ska du köpa en dator till han? Nej, jag tipsar en dator till han så här. Och nu kommer inte lagga lika mycket, det är nice. Ja, därför det var 8 personer i det. Ställa in vad till mig. Vi vågna. Men jag kan sätta och luta bara. Får man ha, vad heter det, healing? Nej. Okej. Ingen healing, okej? Okay? What can I SMG? Ingen healing. Ja, what can I SMG? Här. Men ta inte den. Och så har jag mycket lugnare. Okay. Nu kan jag typ lägga mig i sängen och relax. Ja, ingen döda, vad heter det, mig och... Rabbit. Vad heter Rabbit? Jag ska vänta till SMG. Jag har så här hur lång tid har det här tagit? Bra, det här tagit, det tog 30 minuter. Här ska köra. Hur många var det som byggde hela väggen då? Ja, det tog typ 5 minuter att göra väggen. Jag laggar. Nej! Så sitter jag fast, jag laggar. Hej, Viktor! Snyggt! Rabbi! Du dödade en foe! Jag är fem för Fortnite! Ja! Rabbi! Döda mig! Rabbi! Ja! Rabbi! Ja! Det är på gott, det är nog på nu! Rabbi, jag är bra! Du är jättebra!
Ja, ska vi vara med igen eller? Tjena! Ja. Hallå, Rabbi, vill du vara med? Vad ska Kasper? Ja, men du kommer vinna. Ja, okej. Hallå Robin, kan du komma där? Victor, jag har inte din. Jag kommer någonstans. Jag vill skjuta dig. Jag måste vara ett Robin. Nej, jag ska. Kan ni inte hila? Kan ni inte hila? Nej! Åh, ge dig Robin. Eller ganska mycket. Dino! Robin, ska vi köra? Alla pratar huvud på varandra. Bygg inte mycket. Ja, men Dino! Du kan ju muta alla förutom typ de som typ GVD-klanen. Dino, hör du mig? Dino! Nu är alla typ 10 sekunder. Ja, men Dino! Eller en minut. Vad sa du? 10 sekunder, jag har. Ja, 10 sekunder. Dino! Kasper, det här är min shotgun! Hallå, Dino! Nej! Han går till mig! Alltså, vi sa att alla ska vara tysta en minut, en tidskund där. Alla ska vara tysta en minut! Dino, får jag säga om jag vill vara med dig? Alla är tysta en minut för mig nu. Ah, nu är det jävla troll. Dino, får jag vara med dig? Jag är tysta en minut, Theo. Alltså, alla tysta för mig en minut för mig nu. Ja, det är inte varandra. Hallå, Rabbi, vi var med varandra när vi kommer. Ja, nu klarar inte jag det här, men du har inte varandra nu. Alltså, men kan du komma? Hey Rabbit, du ska invite inte folk. Jag dricker inte folk. Jag tänkte att vi skulle vara med. Jag går till game. Jag går till game. Vänta! Kasper, var det du? Jag ska inte behöva skjuta på dig. Men vi går till games med mig. Så går jag till games. Hallå, Robin! Det står att ingen är där. Vem vill inte gå till gameset? Va? Hej då, Rabbi! Vill inte gå till gameset? Hur länge till ska vi spela? Alla tysta, alla tysta! De här vanten sämre, alltså. Rabbi, Rabbi! Ja? När ska vi köra kombo? Jag kastar om 6 minuter. Han jävla okay. Jag ska vara med. Nej. I din lobby. Det är Dino och GVD. Rabbi. Men jag kan inte, det står att ingen är där, jag kommer inte kunna prata där. Kasper. Jag kan prova. De här är för bra. Jag har redan provat flera gånger. Jag vet. Jag är så sjuk. Tagga dig, Robby. Victor.
Vi kan alla få sluta bada nu. Nej, jag är inte klar. Jag byt, nej. Jag blir inte klar. Jag stannar Rabbi. Jag avhör dem. Hallå? Vad är det? Alex. Ska vi spela själva? Rabbi lämnar. Jag tror han ska spela custom. Vänta, jag kan säga rena Rabbi. Jo, det är kul. Rabbi. Ska vi köra custom eller Robby? Rabbi. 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 Alex, spela 0-0.